Hej där! Hoppas du har en bra vecka! Ja, eh, lite nyheter här. Katarina Janouch är i blåsväder igen, men hon skrattar bara åt det. Vi har ju den här Kit Mårtensson som svek alla moderata medlemmar i Sölvesborg när hon satte sig knät på självaste Socialdemokraterna. Hon cashade in också, ungefär 4 miljoner under en mandatperiod kommer hon att tjäna på att hon fick ett erbjudande om en heltidstjänst istället för en deltid tidigare. Från 45 upp till 100 så att hon fick bra betalt. Och som vanligt när människor sviker sina väljare och gör bort sig så naturligtvis går de till full attack när det blir kritik mot det. Det var ju demonstrationer på Sölvesborgs torg också, som bland annat Sverigebilden rapporterade ifrån. Och det var många upprörda moderater som nu lämnar Moderaterna på grund av det här enorma sveket. Men, men, Kit Mårten, Mårtensson klär sig offerkofta och tycker att det är hat och det är hot och alla är så dumma mot mig nu. Och det här är så signifikant för människor och politiker framförallt och även journalister vet jag. Att de kan göra precis vad som helst, sen kan de sitta och snyfta i media. Så här var det ju faktiskt tidigare också med journalister som satt och hatade och kastade brunkort på alla och när de fick arga mejl då var det hat. Att de satt och hatade människor och kunde sätta vilka epitet som helst på människor de inte kände och aldrig träffat. Det spelade ingen roll. Utan sen kunde de sitta i någon morgonsoffa och snyfta och det var ju synd om dem. Och det här följer man ju upp nu när Katarina Janouch bland annat skrev en väldigt satirisk krönika om Kit Mortensson. så har hon naturligtvis då sprungit och ska polisanmäla det här och prata tre timmar med polisen om att hon blir kallad för diverse satiriska saker. Så det ska bli intressant om polisen ens lägger ner en, någon resurs på det här eländet. Ja, så att eh, fortsättning följer på det nya dramat. Katarina var ju nyligen dömd här i eh, rättegång där hon hade skrivit just om islamiseringen kan man säga. Eller... Religionskunskapen i skolan och där var ju lärarna kände sig kränkta. Så att det är överklagat till hovrätten. Fortsättning följer där också. Men det är bara att sticka ut hakan. Man får offra sig lite i kampen och det har vi alla gjort. Och därför tänker jag ta om mitt favorittema, eftersom det blir väldigt aktuellt just nu. Afghanistan. Medan befrielserörelsen pågår med risk för liv och lem i Iran, så har ju nu Afghanistan helt plötsligt skjutit på med att de ska gå all in med sharia-lagar. Oj, oj, oj. Nu ska banne med kvinnor gå ut med burkar igen och de ska inte få jobba och inte gå i skola och de ska inte få gå ut utan en manligt sällskap. Det här är så friska, friska vindar, eller hur? Det är så mycket jämställdhet som råder. Och Det här har vi naturligtvis bjudit hit och ingen får prata om det, för då, då är det ajabaja. Men det intressanta är, både kvinnorna i Iran och i Afghanistan, var har feministerna varit någonstans? När har man stått och skrikit? Nu pratar man om Iran. Nu kanske man kanske börjar mumla lite om kvinnornas läge, och ohållbarheten som har varit där i evigheter för kvinnor i Afghanistan. Och nu ska man trycka till dem också. Och självklart beror det på att de mullerna i Afghanistan är livrädda för att det som hände i Iran ska hända i Afghanistan. Så nu förebygger man genom att instifta stenhård kontroll. Det är en riktig krutdurk som håller på. Och det är här faktiskt de demokratiska länderna skulle behöva hjälpa till. Men det gör man ju inte. Men om vi tittar på, på vad som har hänt om vi liksom spolar tillbaka bandet lite. Talibanerna tog ju över och USA var ju där i rätt många år. Men det som är märkligt, det hände någonting som inte har hänt i något annat land som USA invaderat. Man lämnade kvar vapen för 73 miljarder kronor. Det har man räknat ut. Och det är en diger lista med vapen som bara lämnades. Trots att man flaggade från april, Biden, om att man skulle lämna senast 1 september. Man borde haft ganska gott om tid på sig att ta de här vapnen med sig. Alltså, det är maskingevär och saker som man kan transportera. Men har man åkt därifrån i tomma plan och medvetet lämnat kvar vapen för 73 miljarder till talibanerna? Varför då? Biden, det var inte Trump. Som gjorde det, Kommer ihåg det. Och här, här blir ju då kvinnorna mer och mer utsatta och, och bortglömda. Istället kom ju alla män hit. Det var ganska många män som kom hit. Man räknar på uppåt 9000 9 stycken. Och jag vet ju, jag berättade tidigare. Fanns, jag har fått vittnesmål från, från polisen där nere. De kom passlösa för att Refugees välkom beordrade dem att kasta passen innan de nådde svensk hamn. Snacka om det bedrägeriet. Sen har vi ju fått det vi har fått här. Allt medan ja, man, man, man liksom haft svårt att bestämma ålder, för det har det varit. Och till och med Stefan Löfven har i debatten uppgivit att vi har varit naiva. Alltså den mannen. Och 75% och upp till 78% beroende på vilken mätning beräknad var över 18 år, inte under 18 år. Och samtidigt har Sverige pumpat in 14 miljarder till Afghanistan. Och det här har ju kritiserats hårt. Det här är ju pengar som är slängda så i sjön. Och jag menar, det är stora pengar som vi inte har fått vara med och bestämma. Det har gått in i ett svart hål. Så förutom de där 73 miljarderna med vapen så har ju Sverige bidragit med rätt många miljarder till kvinnoförtryck. För det är precis det som har skapats där. Och man har ju varit naiva. Sen stoppade man det här då 2021. Att man skulle inte leverera mer pengar dit, för det kunde ju hamna i talibanernas händer. Ja, men talibanerna har varit där hur länge som helst och nog har det hamnat både det ena och det andra i deras händer. Så gymnasielagen kan man ju säga som Annie Lööf stod och joddlade om och krävde. Den har ju blivit en flopp. Man räknade ut att 55 av 7600 klarade av gymnasiegrejen. Och sen är det ju samtidigt så, det här är ju öppna siffror. 99,4% var män som kom hit. Hmm, och kvinnorna, de har, en alltså som rapporterade att Afghanistan är det farligaste landet i världen för kvinnor. Men man tog bara emot män som feministisk regering. Det är väl fantastiskt? Jag är ganska sarkastisk idag och ni fattar nog varför på slutet. Eh, och sen det 49%, alltså ganska precis hälften, uppges ha bott i Iran innan de kom till Sverige mellan 1 och 10 år. Och jag vet, via FN-rapporter, eftersom vi har haft svensk besättning som har varit där nere, bland annat en präst som heter Helena Edlund som har föreläser om det här. Att de här bor i bra familjer, de har inga problem i Iran. De har lever gott där. Det är medelklassfamiljer, bor i hus, har skola möjligheter. Men eftersom Sverige är världens bankomat och ryktet har spridits stort i världen. Bland annat av den här sajten Sweden.com som var ute. Och det var tydligen Moderaterna, visade sig, som låg bakom den sajten. Som berättade vilket paradis i Sverige är. Det är bara att öppna era hjärtan Reinfeldt. Ja, och så har vi ju hög kriminalitet och då gör man gärna dem till offer. då så här. Men på grund av att de fått avslag och inte klarar gymnasieskolan, ja, så, så blir de ju kriminella och då är det knark och allt annat ont då som blir i samhället. Och jag vet ju via polisen. Modus kniv, mm, då vet polisen vilka det är. Man får ju inte prata så högt om det här, för man kan bli nedstängd på Youtube om man liksom pekar ut vissa grupper. Men eftersom media har rapporterat om det här, kära Youtube, så lägger jag bara upp de siffror som faktiskt media, vanlig media, har så att säga, lagt ut tidigare. Och eh, medan de här <går> vänsterblivna krafterna gjorde plakat för att liksom sponsra dem. Så här, Vi bygger Sverige. Kommer ni ihåg det? Man hade alltså den kampanjen att de här människorna som inte klarar av gymnasiet, som går in i kriminalitet och som bara är killar, som dessutom åldersmässigt är något annat och förmodligen identitetsmässigt också. De är här på semestrar från Iran för att söka lyckan. Eh, de ska bygga Sverige. Bra va? På tal om kompetensregnet. Och det här är ju våra politiker som ligger bakom. Och så vurmades det för, förstås när det skulle liksom avvisas gymnasieelever härifrån eller de som kanske inte hade klarat gymnasieskolan. Så bra, då, då var det skicka mig istället. Och då var det faktiskt Samhällsnytt. Vi ringde runt till de här när det var utvisning på gång och sa det. Okay, kan du åka istället? För nu ska ju han åka iväg här, så att vi tänkte vi skickar dig istället. Du vet, det spred sig fort i vänstern att Samhällsnytt var ute och ringde så att ingen svarade på det numret. Så att det, det var så här. Ingen vill ju åka. Det är så otroligt mycket snack och ingen verkstad på de här vänsteraktivisterna så att det är sinnessjukt. Så att det var mycket vurmning. Och vi gjorde utredningar också på, vilket jag har själv intervjuat, kvinnor som jobbat på HVB-hem där de här gymnasiekillarna varit. Och de bildar relationer med dem. Och sen blir det svartsjukedraman för att killen ser möjlighet att vara med flera tjejer. Och så blir det interna strider. Man bryter mot all, all etik och moral. Så att det, här, det här är så sinnessjukt. Och det är det jag försökte lyfta tidigt. Och så blev jag ju uthängd. TV4-profil kränker barn på Facebook. Och sen visade det sig att Löfven och alla erkände att de varit naiva. Det var inga barn. Så att jag menar, jag har ju fått upprättelse i det här. Eftersom det är bekräftat. Men det är ett ord ja, som finns i rubriken då här på uthängningen, i alla fall den här blaskan. Som då, det, det ordet har liksom hakat upp sig. För det får man inte använda. spelar ingen roll om att jag sa att det här är ju bara satiriskt ord som uppfanns, Vilka jag höra, av juristerna på Migrationsverket. För de såg en massa barn komma in som var hårbeklädda. Och då kallade de dem för det där ordet. Som Aftonbladet nu har uppe. Så det är inte mitt fel. Aftonbladet har skrivit så. Ja, ni ser ju, ni ser ju hur himla tokigt det är. Och... Det är den här galenskapen som jag upplever liksom mer och mer kommer upp till ytan och det håller på att spricka. Och det visar sig att de här mullorna är livrädda för kvinnornas frigörelse. Och nu är det upp till de demokratiska länderna att se till att supporta kvinnorna. Man kan inte kalla sig för en feministisk regering när man tar hit 99,4 procent män. Alltså, jag får inte ihop den ekvationen. Eller man åker till Iran med och har slöjor på, så man tar seden dit man kommer. Men ingen behöver ta seden hit man kommer, säger samma politiker. Det är bara vi som ska göra det när vi åker utomlands, inte de när de kommer hit. Så upp och nervänt har det varit. Och det är ju det här vi kämpar för. Att vi ska vända det här skeppet. Vi behöver vända allting upp och ner så att idiotin blir sunt förnuft. Att, att, att liksom galenskap blir friskhet istället. Och medan hyenorna löper där ute <gör> så vill jag bara hävda Tornadosprayen. Den är årets julklapp. Tänd lampan, tryck av upp till 6 meter. Så sprayar den ner. Så att, vi har ju testat det här ungefär en halvtimme. Jag ser ingen någonting efter att ha fått det här i ögonen och på sig i ansiktet. Så det här tycker jag är julklappen i år. Och jag lägger som vanligt länken till Tornadospray här under i beskrivningen. Så passa på att ge en julklapp som faktiskt skyddar i mörkret. Och nu kanske man ska spara på elen. Det är lättare då att smyga i mörker om lamporna är släckta. Då är det bra att kunna tända en lampa och se vad som finns. Ja, yep. eh, jag tror att min nästa rapport kommer på lördag, för då är det samling på Medborgarplatsen i Stockholm. Och det är ju de här We Ford the Winter som är Vi har inte råd med vintern som kommer att ha en manifestation med tal och allt möjligt på Medborgarplatsen på lördag klockan 14.30 vi ses där, för jag tänker i alla fall vara där och göra reportage om vad som händer. Så vi behöver ju samlas, vi behöver mötas och vi behöver visa på kraft och styrka. Ha en fortsatt trevlig vecka nu och sköt om dig och ta hand om varann. Hej Hejdå!